Sådär. Här så vet jag att jag har en ekvation som ser ut på det här sättet. x i kvadrat plus bx plus c är lika med 0. Och så vet jag att den här ekvationen har de här båda lösningarna. Bestäm värdet på b och på c. Det jag då gör här det är att jag börjar med att sätta in x värdet 1 här istället för x och så får jag ett samband som innehåller b och c. Och så sen så tar jag och sätter in tvåan här då istället för x. Och på samma sätt får ett samband mellan b och c. Och utifrån det så tar jag och löser vad b och c är. Så att jag kommer att få ett ekvationssystem här så småningom. Så om vi sätter in ettan här så får jag då 1 i kvadrat. Plus b multiplicerat med 1 Plus c är lika med noll. Och här så får jag då alltså att 1 plus B plus C är lika med noll. Så det här är min första ekvation som ser ut på det här sättet. Och sen gör jag likadant med den andra. Så får jag 2 upphöjt till 2 plus B gånger 2 plus C är lika med noll. 2 upphöjt till 2. Det här är 4 plus 2B plus C är lika med noll. Då får man det där. Och nu kan vi sätta det här då eh, som ett ekvationssystem. Så jag sätter här då att 1 plus B plus C är lika med noll. Och jag sätter att 4 plus 2 B plus C är lika med noll. Sådär. Och så sen så löser jag det här då precis som ett vanligt ekvationssystem. Och hur får vi fram det då? En lösning på det här? Ja, jag tar och multiplicerar första ekvationen med minus 1. Minus 1 multiplicerat med. Och det jag får då är följande. Minus 1 gånger 1. Det är minus 1. Minus b då. Minus c. Är lika med 0. Och sen då 4 plus 2b. Plus c är lika med 0. Sätter i klammer. Och sen löser med additionsmetoden sådär: minus 1 plus 4, det är 3. Minus b plus 2b, det är b. Och minus c plus c, det blir 0. Och det där är lika med 0, så jag får 3 plus b är lika med 0 subtrahera 3 från båda sidor så får jag att b är lika med minus 3. Så. Och sen så använder jag mig av det här för att ta reda på vad c är. Och då stoppar jag in b då i den här första ekvationen. Där jag har 1 plus b som då är minus 3 plus c är lika med 0 och så sen så ser jag här då att 1 minus 3 är minus 2 plus C är lika med 0. Adderar 2 på båda sidor så får jag att C är lika med 2. Sådär och då har jag värdet på C som är 2 och värdet på B som är minus 3. Så jag skriver här då bara svar. B är lika med minus 3. Och C är lika med 2.